Jag trodde änglarna fanns bara i himlen. Jag trodde änglarna fanns bara i himlen. Men det var innan jag mötte dig. Hej hej, idag tänkte jag att jag ska göra en jättetrolig video. Idag sitter jag faktiskt ute, jag sitter på en sån här väldigt snygg trädgårdsstol. Men jag tänkte att jag skulle göra en lite såhär typ reagerar på min gamla blogg, för jag tror det var 2013 jag startade en blogg, och alltså jag tror senast jag uppdaterade var på julafton, och jag tror bara jag skrev typ god jul och la ut några bilder. Så jag kan inte säga att jag är speciellt aktiv på min blogg, och det är ganska stelt. Och så jag sitter här med min dator. Och jag tänkte att vi ska kolla igenom min gamla blogg. Och jag kommer alltså skämmas ögonen ur mig. För att jag har ju lätta läs- och skrivsvårigheter. Och alltså, ja, det här med stavning. Jag är fortfarande inte liksom superbra på det. Men jag är betydligt mycket bättre på att stava nu än vad jag var förr. Så jag är ganska säker på att det kommer vara väldigt, väldigt mycket stavfel. Och ja, nej, detta kommer att bli jättespinsamt, men jag tycker att vi kör igång. Så jag hade min, vi kan söka på e-postadressen tror jag. Jag hade min blogg på den här now.com eller sådär. Så det är det första att komma upp när man söker på mig. Ja, okej. Ja, vi kanske ska börja typ nerifrån. Ska jag, ja, så här ser den ut då, för er som undrar. Jag scrollar ner hela vägen så börjar vi ta ett tid här. Ja, det här var den sista. Okej, så det här är mitt första bloggenbägg. Otroligt självbild. Okej. God morgon. Mm-hmm. 23 december 2013. Det var ju ett tag sedan. Alltså, vad gjorde jag ens? Den här kommer jag däremot ihåg. Alltså herregud, vad är det där för bild? Alltså jag... Nej, jag skäms. Home Alone, en väldigt bra film. Jaha, det var allt där. Har vi 9. Alltså vem döper liksom ett inlägg bara till snart? Ja, tydligen Hanna. 2013. Vilmen kan inte sova. Så jag vet. Nu är klockan 00:21. Okej. Okay. Åh herregud, bilden. Att det var ju sån här som jag tog med de där innan liksom Snapchat fanns. Eller Snapchat kanske kom typ 2013, men ändå. De här apparna, där man kunde få så här skumma ansikts... Ja, ni vet säkert. Funny photo eller något, eller vad heter det. Nu kommer Singo här. Sminkning till 9 år. Den här kommer jag ihåg, den här bilden. Den hade jag som header på... Kanske jag hade det på YouTube, alltså jag vet inte. Eller nej, jag hade inte startat YouTube här. Det var som hände på min blogg, tror jag. Herregud. Väldigt snygg redigering. Ja, alltså jag kommer ihåg när hypen för Babylips. Och herregud vad de var hypade. Jag ville ha alla, och precis när de kom till craycray.se, ja, jag önskade mig alla och jag fick 6 stycken. Och de kostade 69 kronor styck då. Och det, alltså det är jättedyrt för Babylips, och de är jättedåliga. Så ja, det kommer jag ihåg. Här kollar jag på Kalle Anka på julafton. Kul. Ja, den här chokladen är så god. Julfilm plus choklad är lite mysigt. Den här är bubbliga, alltså jag älskar den. Den är jättegod. Och jag älskar liksom att bilden tar på en blick, så den är otroligt snygg. Och skoldatorn i bakgrunden, självklart. Nu stingar och bitar på ett blad. Färg över hela golvet. Ja, till exempel här är det bara stavfel. Nu har jag målat 2 vägar och taket. Fast jag har målat 2 lager på de 2 vägarna och taket. Åh, herregud. Och det blev inte turkost. Jag är väldigt glad att jag inte målat. Alltså jag kommer inte ens ihåg att jag ville måla turkost. Nej, för nu, det här är hemma hos pappa då. Jag har den här typ hallonröd-rosa färg nu på en vägg. Och jag tycker den är jättesnygg, men alltså turkos. Jag älskar ju turkos och blått, men alltså på en vägg vet jag inte. Nej. Målar en till, skärmig bild på mig, verkligen.
Never Say Never med Justin Bieber. Åh, det var min favoritfilm, jag älskar den. Alltså det här inlägget har inget att göra. Nu har jag inget att göra, så tråkigt. Sitta här och lyssna på lite musik. Och nu är ambulansen här i bakgrunden, tack så jättemycket. Men ja, nu ska jag äta lax. Det blir ju gott, hörs en XOXO härna. Alltså, nu är det en himla jävla stor. Och här är mitt gamla redigeringsprogram. Nu sitter jag och redigerar en hal, den kommer upp på YouTube snart tror jag. Hörs den. Herregud. Och jag tror jag filmar med min iPad här. Herregud. Och den här väskan. Väska från Desigual tror jag man säger. Idag köpte jag den här väskan från Desigual. Först kostade den 549 och nu kostar den bara 274. För det var 50% rea. Alltså den är jätteful. Jag tror jag använt den väskan en gång och jag tycker den är skitful fortfarande. Och alltså jag köpte den bara för att det var Desigual. Eftersom det var ett dyrt märke. Och den var på rea, det var därför jag köpte den. Alltså det var skitful. Jag har den fortfarande hemma. Och den är, jag har använt den en gång. Jätteonödigt köp. Äggröra. Ja, här står, här praoade jag. Den 17 januari 2014. Här praoade jag på, nu hästarna, grannens hästar sitter och tittar på mig. Ja, men äggröra. För jag praoade på hotell i 8:an. Och här står jag i äggröra. Ja, varför inte? Slutat, här har jag alltid slutat min prao. Har dammsugit. Nu har jag dammsugit 5 våningar. Gud vad trött jag är nu. Om jag får sluta om 20 minuter, om jag får sluta 20 minuter tidigare idag så slutar jag om en timme. Ja, ja, varför inte? Alltså bilderna är ju tummen upp självklart. Gissa vad jag ska göra hemma. Ja, jag var helt obsessed med Pretty Little Liars. Jag alltså jag kollar på det hela tiden och jag, alltså ja, det var helt klart min favoritserie. Så jag nördade den. Här är mer från jobbet. Jag orkar inte läsa de här diskgrejs. Det är en väldigt fin bild på mig, verkligen. Jag hade putlappar. Och här är mer om PLL. Äntligen, gud vilket bra avsnitt det var den här gången. Alltså det är helt sjukt att nu är PLL slut. Alltså det är verkligen över nu. Det är crazy. Jag har hållit på så sjukt länge. Då ska man till Ullared. Älskade Ullared också lika mycket som jag, eller ja, jag älskar nog Ullared mer nu än vad jag gjorde förr. Nu står hästen där och tittar på mig, men ja, får så. Och den här bilden, iPhone 5S, det var precis när jag fått min nya iPhone, jag hade en iPhone 4 innan. Och den här bilden var den första jag tog och jag var så nöjd över den för jag tyckte kvaliteten var så bra. Så ja, lite yoghurt och lite, ja vad är det, crunchy eller någonting och bär. Så, ja. Jag vet inte om jag skulle tycka att bilden är så snygg nu, men då var jag jättenöjd. Flytta, ja just det, här precis nu flytta. 26 dagar, herregud. Och ja, till vacker bild. Sluta tidigare, jag fick sluta en timme tidigare på praon. Alltså, varför gjorde jag ett inlägg om det, känner jag alltså. Men ja, varför inte. Lunch. Det var 2014. Ja, The Fault in Our Stars läser jag där. Jag kommer ihåg, jag tog fram det där äpplet, men jag åt aldrig det äpplet. Alltså jag är inget äppelfan, jag har aldrig varit speciellt mycket för äpplen, men ja. Och jag har inte läst boken heller, jag har läst ett kapitel sedan jag köpte den. 2014 har jag inte läst någonting. Åh herregud, ja. Sveafilmer, gud vad jag kollade på Sveafilmer när jag var mindre. Herregud. Och här kommer jag ihåg att här är lite fler bilder som jag var så stolt över. Och jag var ute med min hund och jag träffade på de här godingarna. Så självklart var jag tvungen att plocka med de här godingarna hem. Herregud. Alltså, kan man kalla någonting för cringe så är det här cringe. Alltså jag skäms. Nu vet jag inte vad hästen håller på med de lyftade svansarna väldigt mycket. Men ja, det var en smart idé, en liten uppföljning där jag gjorde. Ja. Nej. Här var en grej jag köpte på Ullared. Det var så här pizza eller godis skrev jag. Och så var det då
en pizzakartong med en godispizza i. Och en GK-påse. Alltså jag vill så åka till Ullevål snart igen. Jag kommer göra med farmor nu i höst, så jag är jättesäker. Och här milen avklarad. Idag sprang vi milen mot skolan. Det var ganska varmt när vi sprang, men jag sprang på 1 timme och 30 minuter. Jag är ändå ganska nöjd. Så ikväll så ska jag till min farmor äta middag. Imorgon blir det Ullevål. Så taggad, Hanna. Ja, alltså 1,5 timme på milen. Och jag sprang inte ens hela i typik. Majoriteten av den är ganska bra tycker jag. Och de här Johnny Bulls kommer jag ihåg. De var så hypade och jag älskade dem. Och jag fick äntligen ett par. Så, ja. Och jag gillar dem fortfarande, jag tycker de jättemånga. Men ja, alltså nu är det inte så mycket roligt kvar. Men ja, jag hoppas att ni har gillat den här videon när jag reagerar på min gamla blogg. Och alltså tycker ni det är roligt med bloggar, skulle ni vilja att jag började alltså blogga lite mer seriöst och inte tog såna här liksom fula, pinsamma, jättestela bilder, så får ni gilla den här videon, så kanske jag gör det någon gång i framtiden. Men jag hoppas verkligen att ni gillat den här videon, så hörs jag nästa. Hej då! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.